För det skulle ju aldrig bli så stort. Den första familjen, ett par i 35-årsåldern och deras två små barn, flyttade in i en liten svartmålad trästuga på Sintos tomt strax före sommaren 2013. Sinto plockade bokstavligen upp dem från gatan. Mannen tiggde vid Borås stora köpcentrum Knalleland, hans fru på en av många andra platser i staden där tiggare börjat dyka upp den våren. Jag kunde inte bara gå förbi dem på gatan, säger Sinto Hemmelinen, 67, med sin kortbyggna finska brytning. Det var första gången jag såg en utländsk tiggare i Borås, som förnedrade sig så att han nästan låg på marken och böjde. Säg ner som för att visa, jag är så eländig, hjälp mig. När andra gick förbi tiggarnas läger, mitt i centrala Borås, valde Sinto att hjälpa. Fler och fler dök upp, han bjöd hem familjen till stugan på tomten hemma i Bredared, strax utanför Borås. Stugan stod ju ändå tom. Jag trodde aldrig att det skulle bli fler än några stycken i stugan, säger han idag. Men snart dök flera tiggarna upp hemma hos Sinto. Tiggarnas läger i Borås stadspark stängdes och kommunen kapade en buss för att köra hem dem till Rumänien. Men de kom tillbaka, denna gång dök de upp hemma hos Sinto i Bredared. Till slut delade 27, eller kanske 28, personer på den lilla stugans 24 kvadratmeter. Då ställdes de första husvagnarna upp i Sintos trädgård. Några övernattade i lekstugan, någon sov i en bil och andra började bygga enkla hyddor eller skjul i trä och presenning. Vill egentligen inte hjälpa, att jag försöker inte vara någon speciell, säger Sinto när han visar oss runt bland husvagnar och skjul medan regnet gör delar av det som en gång var hans trädgård till en hal leveling. De enkla bostäderna är tomma. Någon är kört till sin arbetsplats, andra har kört av Sinto in till Borås för att tigga. Jag vill egentligen inte vara med och hjälpa till, men när de kommer och ber mig, kan inte du hjälpa mig med det här, kan inte du köra oss dit, så måste man ju hjälpa till. Sinto byggde ett utedass på tomten, anlade en brunn för vattenförsörjningen, en avloppsbrunn för utedasset hjälpte och stöttade den pensionerade distriktssköterskan Sinto Hemmelinen hade blivit pappa Sinto. Men nu är det bara några veckor kvar till det att skjulen, skräpet och husvagnsvraken ska städas bort. Det är ett svartbygge om man ska använda det ordet, säger Rita Johansson, samhällsbyggnadschef i Borås. Han har 4 veckor på sig som fastighetsägare att ställa i ordning på tomten så som vi sagt. Gav morfin till döende Sinto Hemmelinen är en man av få ord som gärna går sin egen väg. För lite mer än 10 år sedan skrev Borås tidning om fenomenet med Afrikaförråden på stadens sjukhus. Anställda inom hemsjukvården samlade i hemlighet på sig avlidna patienters mediciner för att snabbare och smidigare kunna hjälpa och lindra akut utan att, som reglementet sa, gå via läkare och recept på apotek. Sinto Hemmelinen var ensam om att öppet försvara upplägget mot krångliga och tidsödande rutiner. Några år senare Sinto anmäldes till Socialstyrelsen efter att på eget bevåg ha fyllt en spruta med morfin och gett en döende patient smärtlindring, efter att den döendes anhöriga bönat och bett. Jag gjorde det bästa av situationen, sa Sinto senare. Socialstyrelsen friade, men kommunen försökte flytta på honom. Idag är han pensionär, huset han och hustrun bor i har han byggt själv. Med solfångare, en stor vedspis och vatten på tomten för att inte tvingas vara beroende av någon. Och Sinto gör fortfarande, enligt honom själv, det bästa av situationen. Om jag inte ställer upp, vem gör det då? Ska de bo under broarna i Borås? Och katt- och råttaleken med kommunen har fortsatt. Våren 2015 hotade miljöförvaltningen med böter om han inte städade upp på tomten. En anonym anmälan hade kommit in till kommunen. I oktober i år hände det som många varnat för. En brand startade i en av husvagnarna, troligen orsakad av en av många egentillverkade eldstäderna som hållit tiggarna varma. De är inte i närheten av att uppfylla någon brandskyddsregel. Sa brandingenjören Joakim Mattsson till nyhetsbyrån Siren efter att brandutredningen blivit klar och konstaterade att det bara var en tillfällighet att ingen kom till skada. Och så nu i förra veckan beslutade en enig byggnadsnämnd, från vänsterpartister till sverigedemokrater, att allt måste bort inom 4 veckor. Anmälan om brandfara Sinto slår sig ner vid pianot, ber om ursäkt för sin sångröst och börjar sedan sjunga. Den uppslagna pärmen framför honom är fylld med egenkomponerade psalmer. Han är själv djupt troende, berättar att han i unga år studerade teologi och hade planer på att läsa till något uppdrag inom kyrkan. Idag
Har han svårt att förstå kyrkorna? Jag kan inte förstå att man har gudstjänster men inte kan göra någonting praktiskt, säger han. Jag tror att det är mer religiöst att hjälpa dem som bor här, hjälpa dem att köra till bussen under söndagarna, än att gå till kyrkan själv och sitta där. Frumpiano tar sin uppsikt över platsen där de två husvagnarna blev lågornas rakt tidigare under hösten. De svedda grenarna på en av de höga granarna vittnar om hur högt lågorna reste sig den natten. En livsfara för dem som bodde i lägret enligt räddningstjänsten. Den man som under anonymitet anmälde sitt svartbygge till kommunen säger att branden gav honom rätt. Han upplevde situationen på lägret som både farlig och ovärdig. Det känns inte som att detta är lösningen, säger han. Det är jättesynd om dem men så här kan det inte vara. De höll på att elda varje kväll, mycket plast och skräp och sådana grejer. Det var mycket som inte stod rätt till, säger anmälaren och menar att Sintos gästfrihet har blivit en enkel lösning för kommunen. Att pappa Sinto snarare för länge missar än framför bättre, mer hållbara och säkra lösningar. Man skulle kunna säga på samma sätt om man gav vatten till dem som var på väg till koncentrationslägren, att man fördröjde deras lidande. Men om vi försöker hjälpa dem ner till Rumänien så fort som möjligt, vad har de där att leva av, säger Sinto. Det har jag hört många gånger att det är på mitt ansvar. Det är en balansgång. Ska jag vara så mån om mitt ansvar att de inte kan få bo här någonstans? I en dörröppning inne i Sintos villa sitter mängder av papperslappar upptippade. All med ett handskrivet namn och sedan flera rader med siffror 100, 200, 1000, pengar han lånat ut till dem som bott på tomten under åren. Han säger själv att han aldrig tagit betalt av dem som bott hos honom, däremot har han lånat ut desto mer. Hur mycket har han tappat räkningen på, eller kanske inte velat hålla koll på? Jag vågar inte räkna efter egentligen, så jag vet inte, det är så hopplöst. Jag har tänkt ändå att jag har det jag behöver, säger han och går igenom lapparna, i vissa fall. Men oftast vet jag att de inte kommer kunna betala tillbaka eller att det är osannolikt att de ska kunna betala, men jag hoppas ju.